Hur ska då EU-rätten genomföras i medlemsstaterna? I Sverige, till exempel. Utgångspunkten för det europeiska samarbetet är att lagstiftning antas på europeisk nivå men att genomförandet sker på medlemsstatsnivå. Jag nämnde ju tidigare att det finns olika former av rättsakter. Nu ska vi titta närmare på de här olika formerna. En förordning gäller inom hela EU. Och Den gäller direkt enligt sin lydelse. Och medlemsstaterna behöver inte göra någonting för att den ska gälla. Det blir en del av den nationella lagstiftningen genom sitt ikraftträdande. Om det visar sig att en medlemsstats nationella lagstiftning strider mot en förordning så är det förordningen som gäller. Förordningar används på områden där det krävs enhetlig lagstiftning. Att lagstiftningen ser likadan ut i alla medlemsstater. En annan typ av rättsakt är direktiv. Och direktiv är endast bindande vad gäller det mål som ställs upp. Men det är upp till medlemsstaterna själva att bestämma form och tillvägagångssätt. I direktivet anges när det ska vara genomfört i medlemsstaterna. Ofta ställs en tidsfrist upp på två år. När tidsfristen har gått ut så måste medlemsstaterna alltså ha antagit lagstiftning för att det ska motsvara innehållet i direktivet. Det här ger ju större flexibilitet för medlemsstaterna i och med att de kan utforma sin nationella lagstiftning så som de önskar och anpassa lagstiftningen för det nationella rättssystemet. En tredje form av rättsakt är beslut. Beslut kan se ut på väldigt många olika sätt. De kan vara riktade till en enskild medlemsstat enskilda rättssubjekt eller till en grupp medlemsstater. Slutligen, rekommendationer och yttranden är ju endast rådgivande och inte rättsligt bindande. Nu ska vi avsluta med två viktiga principer vid genomförandet av EU-rätten. Den första principen handlar om EU-rättens företräde om de nationella reglerna och EU-reglerna motsäger varandra så är det EU-reglerna som används. En annan grundprincip är den om direkt effekt. Den handlar om att enskilda, det vill säga personer och företag ska kunna åberopa EU-rätten i domstol. Nationella myndigheter och domstolar måste göra det möjligt för enskilda att kunna åberopa sina rättigheter. Det här gäller även om medlemsstaterna är sen med att genomföra eller implementera ett direktiv eller har slarvat med innehållet. Sammantaget innebär principerna om företräde och direkt effekt att medlemsstaterna är skyldiga att garantera EU-rättens effektiva genomslag på nationell nivå. Det ska vara likvärdigt i de olika medlemsstaterna.